Den här sommaren har vi redan kunnat se hur olika tillväxtsätt och sortegenskaper påverkar arternas förmåga att växa tillsammans. Och även hur olika utsädesmängder påverkar deras förmåga att stå upp hela vägen fram till skörd. Och bara för att gestalta lite så här olika sortegenskaper så kan jag visa två olika ärtsorter som på sätt och vis utgör liksom extremerna i variationen som vi jobbar med och som påverkar då hur mycket de liksom växer över åkerbönorna eller klarar av att stå på egen hand. Och den här ärtan till vänster är då en modern ärtsort som har tagits fram inom växtförädlingen. Och i den processen så har man förädlat bort bladen till exempel. Medan det här är en gammal lantsort av ärta som faktiskt är den enda som fortfarande odlas tillsammans med åkerbönor. Det är en gammal gård som odlar på traditionellt vis i Bohuslän. Den här är ju helt klart enklare att odla i renbestånd på egen hand, men det finns möjligtvis egenskaper i den här som skulle kunna vara värdefull att få tillbaka i odling. Och framförallt när vi tänker långsiktigt, när vi tänker klimatförändringar, när vi tänker variation, så behöver vi mycket. Ja, men vi behöver också en variation i växtmaterialet, en genetisk variation i det vi odlar. Samodling generellt kan dels leda till högre skördenivåer, men det kan även ge en ökad skördestabilitet över flera år. Så att för att till exempel så är åkerbönan mer anpassad till lite blötare klimat medan ärtorna klarar av lite torrare. Sen så handlar det mycket om att man vill kunna möjliggöra odling av fler sorter, som jag visade innan, bredare genetik just för framtidens klimatförändringar. Så att det handlar inte bara om den skördestabiliteten, utan det handlar också om att hitta sätt att odla mer mångfald, skapa mer mångfald i hur vi odlar också. Och detta då inom ekologiskt för att ta hänsyn också mer till ekosystemen som vi samspelar med som människor. Jag har haft cirka 10 ärtsorter i försöket och 4-5 sorters åkerbönor. Det är i huvudsak använder 2 olika till huvudförsöken och sen så håller jag på att föröka upp en del gamla sorter där det inte finns tillräckligt med utsäde för att ens bedriva forskning på. Men som de kan ändå ha egenskaper som är viktiga i det här fallet. Det här är en modern åkerbönsort. Och åkerbönorna i samodlingen med ärtor så utgör åkerbönorna på något sätt ett slags armeringsjärn eller stöd som ärtorna kan växa på och få stöd av. Och det här är en fantastisk åkerböna. Det här är en lantsort från Finland. Och generellt sett så mognar ärtor mycket tidigare än åkerbönor. Så att i det här projektet så har vi letat lite efter tidiga åkerbönssorter som kan ha en jämnare mognad och således kunna skördas tillsammans med ärtorna. Och här är en ärtsort som håller på att förökas upp i projektet. Och den kännetecknas, det är en gammal lantsort från Bohuslän, den heter Brattebräcke. Och den kännetecknas av liksom den här variationen som ofta gamla eller lantsorter har. Till skillnad från då de här moderna, nu är det här en åkerböna, men moderna sorter som ska se identiska ut, så har lantsorterna den här genetiska variationen. Och man kan ju undra varför den skapar lila frön och prickiga frön och olika färger, men så fort de här hamnar på marken så förstår man, för att det här är superkamouflage. Det är jättesvårt att hitta dem
när den ligger mot en så här torr jord som är lite gråaktig. Just nu håller jag på att tröska en gammal skånsk ärtsort. Gammal landsort. Och detta kommer jag fortsätta med samtliga sorter och alla rutor för att kunna mäta och jämföra hur de olika kombinationerna har presterat under säsongen. För att sedan kunna analysera det tillsammans med resten av datan som har samlats, bland annat hur snabbt de växer i relation till varandra. När de börjar blomma, när de mognar. Allt detta kommer analyseras och sen så kommer det skrivas ihop och presenteras, men även påbörja en fortsättning, planering på hur nästa säsong ska se ut, finslipa försöket och skapa ett ännu bättre försöksupplägg.